Hörni gubbar, har ni märkt det? Det har varit mycket folk här i Svarta bergen i sommar. Ja. Tror ni det blir lika mycket till nästa sommar? Det blir nog mycket mer. Det blir nog mycket mer. Fan som vad vi gubbar får höra mycket, vi som står här hela dagen. Ja. Christer stod här om dagen förresten. Han ville hälsa alla god jul. Han tyckte alla barnen i Lundsbola skolan hade varit duktiga med att måla sina julgranar. Ja, det blev nog många konstnärer i Svarta berg. Ja, Mia Svensson stod här om dagen. Jag hälsade god jul från Svarta bergen också. Ja, ska vi inte oss göra det? Jo, god jul alla. Och krukgubbarna i Svarta bergen. God jul!